Treto hutti, Andreas har 450 kronor mer än Silva. Tillsammans har de 12. 1250 kronor. Hur mycket pengar har var och en? Om vi säger att om Silvia har X pengar så är det Andreas har 450 mer än henne. Och tillsammans skulle vara 1250, så har vi 2x, och därmed 450 är lika med 1250. 2x betyder att jag har adderat den. Så drar jag båda led med 450. Så har jag 2x. Den här är 0, är lika med 800, hoppas jag. 250, så blir 1000 då. Blir det 800. Dividerar båda led med 2. Så har jag x är lika med 400. Så Silvia har 400. Och 400, inte 406 kronor. Vi pratar om 400 kronor. Och Andreas har 400 och 450. Med 100. 850 kronor. Och det är 1250. 1250.